Taylor Swift är tillbaka och efter nästan 10 år återförenas hon nu med Sveriges låtskrivarlegender Max Martin och Shellback. På hennes senaste album The Life of a Showgirl är alla låtar producerade av den svenska duon. Att samarbeta med Max Martin är ett säkert kort för Taylor Swift. Då kan hon, i alla fall eller hennes management, förvänta sig att det blir hits. Det är kanske ganska förutsägbart egentligen. Men det säger väl också någonting om att hon faktiskt gillar att arbeta med honom och att hon trivs i Stockholm. Tittar man på siffrorna från det senaste decenniet blir det tydligt. Taylor Swifts kommersiella kurva pekar bara åt ett håll och det är rakt upp. När albumet Red släpptes 2012 var det första gången hon samarbetade med Max Martin och Shellback. Och samarbetet utmynnade i flera av albumets största hits som I Knew You Were Trouble och 22. Albumet sålde över 1,2 miljoner exemplar första veckan. Ett starkt resultat i den då fysiska och digitala eran. Och markerade Swifts förflyttning från country till pop. Hur viktig var den här popförvandlingen för att Swift skulle bli ett globalt fenomen? Den var avgörande. Taylor Swift var en gigantisk countryartist. Även om hon redan då hade en crossover-publik, alltså folk som normalt sett inte lyssnade på country som gillade henne ändå, så var det först när hon gick över till mer traditionell pop som hon kunde ta över hela världen. Eller i alla fall nästan hela världen. Hon är ju en enormt framgångsrik artist. Den största artisten på 2020-talet. Men hon är ändå inte riktigt global på det sätt som Michael Jackson var. 2 år senare med 1989 tog samarbetet henne till nästa nivå. Låtar som Shake It Off och Blank Space gjorde henne till världens största popartist. Och ännu en gång sålde albumet över 1,2 miljoner första veckan. Efter samarbetet med Reputation år 2017 gick de skilda vägar. Max Martin har betytt väldigt mycket för Taylor Swift. Han har gett henne tillsammans med sin stab av medarbetare, ska tilläggas. Jag tror inte att Max Martin hade varit så, eller fortsatt vara så framgångsrik om man inte hade byggt upp ett samarbete med andra producenter för att hålla sig ajour med vad som händer nu. Men i alla fall, han har betytt väldigt, väldigt mycket för Taylor Swift. Jag tror dock att hon hade klarat sig även utan honom för att hon skriver så pass mycket själv. Och hon är så bra på att hitta medarbetare. Och hon var megastor redan innan hon började samarbeta med Max Martin. Att hon sedan slutade samarbeta med Max Martin under en kort period kanske berodde på att hon ville bli lite mer indie, ville bli lite mer svårmodig, ville inbilla publiken att hon ibland är jätteledsen och lika trasig som, säg, Lana Del Rey. Vilket hon förmodligen inte är, men hon är väldigt bra när hon låtsas vara det också faktiskt. Även om Taylor Swift fortsatte att sälja bra med Lover, Folklore och Evermore var det musikaliskt en annan fas. Mer personlig, mer lågmäld men också mindre popmaskineri. Samtidigt förändrades branschen. Streaming tog över och Swift anpassade sig snabbt. Från knappt mätbara nivåer till nästan 900 miljoner streams första veckan med The Tortured Poets Department 2024. Samtidigt har hennes årsinkomster enligt Forbes nästan 4-dubblats. Från 57 till omkring 200 miljoner dollar. Nu är cirkeln sluten. Max Martin och Shellback är tillbaka som huvudproducenter. Men nu möter de inte en stjärna på väg upp. Taylor Swift är på sitt absoluta all-time high. Sen är frågan hur länge kommer Max Martins dominans att fortsätta? I fjol fick han sin 27:e Billboard-etta med Ariana Grandes We Can't Be Friends. Och då gick han om John Lennon, så nu ligger han 2 efter Paul McCartney på listan över folk som har haft flest USA-ettor. Men det som gör honom unik egentligen inte med antalet hits, utan det är att han har hållit på så länge. Under hela den perioden så har han haft hit på hit på hit. Och det är det som gör honom unik. Hur kan någon klara sig så länge i en bransch som förändras så snabbt som pop? Men behöver Taylor Swift mer hits? Behöver Taylor Swift fler hits? Det är en otroligt bra fråga. Behöver vi Taylor Swift? Det är en annan bra fråga. Ja, det gör vi. Jag är rädd att vi faktiskt gör det. Jag kan bli lite uttråkad av Taylor Swift ibland. Men det finns en poäng i att världens största artist är en genomgod, vettig människa och inte en tokig person som väldigt många kvinnliga popstjärnor var innan hon slog igenom. Gemensamt för Rihanna eller Lady Gaga eller Iggy Azalea var att det var ganska knäppa brudar som gjorde otroligt bra musik, men de var lite utflippade. De chockade folk. Sen kom Taylor Swift och påminde mer om Annika, alltså Tommys syrra som hänger med Pippi Långstrump. Hon har den karisman.
det vill säga en så här girl next door-karisma. Hon är en vanlig, trevlig, god och glad tjej. Och jag tror att det behövs en superstjärna som är en god och glad tjej när världens mäktigaste man är fullständigt tokig. Och när många politiker är faktiskt helt galna. Vi lever liksom i en tid då vi får söka oss till popmusiken för att hitta någon typ av normalitet. Så det tror jag är Taylor Swifts viktigaste funktion. Inte att leverera hits.